Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets hus. Ja, då känner jag hjärtligt välkomna till Glimts hockeymagasin och ja, vi kommer fram till kvartsfinaler, fyra stycken till antalet här och två gäster som vanligt, Roger Johansson, välkommen. Tackar. Thomas Rundqvist, välkommen. Tackar. Åtta lag kvar nu, Thomas, nu det börjar gälla. Nej, nu det börjar gälla, det drar ihop sig. Ja, men det är ju tjusningen, jag menar, nu våren är på väg där ute och slutspelet drar igång på allvar. Kan inte bli bättre för en hockeyälskare. Skulle ha varit åtta lag direkt eller vad säger ni om det här med play-in och så? Det spelar egentligen ingen roll utan det som har varit har farit utan nu blickar vi bara framåt. Ja, nej, jag kan hålla med, men det är ju, allting är ju sånt nu att lag, eller vad det än är, så får de ju en andra chans så att säga, de här lagen som inte var med bland de åtta första. Nu är det ju som det är, då får ni gilla läget. Ja, vi rullar igång här direkt med serietvåan av Luleå mot Växjö och Luleå har varit med i täten i princip hela säsongen. Här växt för varje vecka egentligen. Bra målvakt, hyggliga backar, bra forwards. Växjö, överraskande att de inte direkt tar sig på topp 8. Det här är ju en tuff död att knäcka direkt för Luleå. Vad säger du, Ragge? Nej, jag tror inte det. Jag är ganska säker på att Luleå kommer reda utan större problem. I och med att Joel Persson i Växjö, deras offensiva hot på backsidan och otroligt viktig i powerplay, en av få backar med skills i det här laget, är borta enligt ryktet, så, och han betyder mer än vad vi tror. Jag tyckte det syntes i matcherna mot Örebro att nerifrån så är det inte de skillade backarna som kanske behövs för att luckra upp ett tight Luleå som kommer spela aggressivt, vara tajta i mittzon, och det tror jag inte Växjö har backat till att klara av. Vad säger du om den serien, Thomas? Ja, nej, det blir ju stenhårt, men Växjö har ju faktiskt 3-1 i matcher i seriespelet. Och i någon serie brukar det bli en skräll och jag tror faktiskt Växjö kan nypa den serien. Ja. Lite överraskande, men ja. Växjö har ju överraskat lite negativt i år och Luleå positivt, men tittar vi lite närmare på laget här, om vi börjar med Luleå, så bra målvakt, hyggliga backar får man säga, men killar som Connolly, Fairley och de här som man har, det är ju slutspel nu, det är en annan nivå. Ja, det är det, men samtidigt så, alltså där de vinner sina matcher på, det är ju hårt jobb och det tror jag inte kommer att minska nu när det blir slutspel, utan de kommer fortsätta och jobba hårt. Men sen är det ju lite det där det lilla extra som kanske fäller avgörandet i ett slutspel då. Så, jag hissar lite varningsflagg för Växjö faktiskt. Men ett lag som jobbar så hårt som Luleå, då döljer ju eller täcker ju det igen lite luckor också på spelarmaterialet. Ja, det gör det ju. Och de har ju hittat ett sätt som passar dem väldigt bra med det materialet de har. Och det är klart man försöker väl att lägga sin spelstrategi så att säga efter sitt spelarmaterial, och det har de ju lyckats med tycker jag i Luleå, och de har ju en coach som inte ger sig förrän det sitter som han vill ha det, och det har ju varit väldigt lyckosamt för dem. Ragge, Luleå lite brett så här när du tittar på forwardsidan där till exempel. Nu fick jag med Isak Lundeström som då kom tillbaka från Anaheim och NHL, gick ju sönder här i slut på säsongen. Viktigt för laget att han är tillbaka. Då kommer han vara en traktor som kommer dra det där lasset, tror jag. De har en av ligans bästa backar, Erik Gustafsson, som tar och fångar otroligt många minuter. En smart spelare. Han kommer ligga mellan 25 och 30 minuter varje match och han klarar av det, så att
Jag tycker Luleå har många ingredienser som talar för dem, mer än vad Växjö har. Växjö, om du tittar på dem. Viktor Fast har de ju, backsidan är lite tveksam kanske, där, framförallt för offensivens skull. Forwardsidan, Verstig är naturligtvis ett bra nyförvärv, men sen tappar man ju Rosén och Elias Pettersson sen förra året, och då gick det ju lätt. Växjö då? Svåra att säga, har problem att göra mål. Och tittar vi på play-in-matchen här mot Örebro, så är det egentligen bara Chris Verstegh och hans omgivning som levererade. De andra skapar inte speciellt mycket på de här två matcherna. Va? Så att, det ska vara om den femman orkar dra hela lasset. Men det, som du sa, Elias är inte där, Rosén är inte där. Och då tycker jag inte man har den spetsen som gör att man kommer ut ett vilt kämpande Luleå. Men en riktigt bra målvakt. Varning för dig, säger du på Växjö, Thomas. Utvecklar den? Nej, men alltså, de har några stycken som har varit med nu. De har Kiskinen och Redox och några till som kanske inte har riktigt levt upp till sin kapacitet än. Men förr eller senare så lossnar det. Och det är väl nu de ska kliva fram, de här lite större namnen, så att säga. Men ja... Jag tycker det är lite roligt om det lägger in en liten överraskning där. Det blir en surprise. Skinnimin här då, det har varit mycket snack runt honom här. Han pekar ju finger här åt publiken på något ställe. Om du är sportchef här, hur ska man hantera den här situationen? För det här kommer börja direkt upp i Luleå, förmodligen redan här första matchen. Ja, det kommer det ju. Nej, men det vill ju till och minimera misstagen, och man får ju inte ta några onödiga utvisningar och så vidare och riskera avstängningar och det ena med det andra, utan nu får man ju ha ett jäkla fokus på det som ska göras och vara disciplinerad. Men den grejen kan man ju tycka vad man vill om, man menar om han hånar publiken lite efter att ha blivit utskälld utav dem, så jag tyckte det var lite tufft med en avstängning på en sån grej. Ja, löjligt tycker jag, om man ska säga. Vad säger du, Ragge, om det? Ja, ännu löjligare säger jag då. Jag tycker, jag menar, ska en publik få häckla en spelare hur mycket som helst, och det får vi inte göra i vanliga samhället, så nu svarar han med ett finger, och det är väl inte hela världen. Jag menar, han gjorde det inte 10 gånger den matchen, han gjorde det en gång. Hade varit upprepade gånger då kanske, där att, men intressant spelare. En som kommer vara under skinnet på de bästa spelarna i Luleå. Och det här det handlar om i slutspelet, att ha de här killarna, för är det de som kan göra skillnaden. Så det är ju bara en fröjd att sitta och titta på Kinnemin, för att du får valuta för pengarna. Temperaturen i den här serien då, Ja, den kommer bli het. Från dag ett kommer den bli superhet. Du har en tränare som förmodligen inte gillar den andra tränaren. Så att, men jag säger fortfarande Luleå, jag vet inte, de har överraskat hela året, jag tycker de är bra, jag tycker de har spets i alla lagdelar, så att, helt övertygad på Luleå. Thomas, får temperaturen i den här serien? Nej, jag tror också att det blir jättejämnt, jag tror det blir 7 matcher, men jag tror faktiskt att Växjö drar den 7. Då har du redan sagt 4-3 alltså till Växjö. Yep. Och Ragge säger 4-2 Luleå. Och jag har också faktiskt 4-2 Luleå här, men då ska vi kliva över till en annan serie här. Frölunda-Malmö, och Frölunda slog ut, eller Malmö slog ut Frölunda förra året och året före Växjö i en kvartsfinal, och det var väl max för dem i det läget. Frölunda tycker jag nu har byggt på med lite mer kilo bakåt, lite äldre, lite mer tyngre backar. Jag tror de blir lite för svåra för Malmö det här året, fast säger du, Ragge? Ja, din bedömning tycker jag är bra. Man har förstärkt på ett bra sätt. Vuxnare lag, med lite size, med lite mognare män än lite skolpojkar de har haft där bak tidigare. Och det kan göra skillnaden, för Malmö är ganska tunga de. Men med de här kilorna, om du säger, det kan vara tungan på vågen till Frölundas fördel. Frölunda har ju haft många unga killar som man, det har varit som en transitstation till NHL. Men nu har de tagit ett annat spår, för de har ju inte gått hela vägen med det. Nej, de har säkert tänkt till och försökt att förbättra där de har varit lite svaga förut. Så att, det,
Det ser väl lite bättre ut för dem i år tycker jag än vad de har gjort tidigare. Mm. Hur kommer det se ut då, tror du, i matchen? Jag tänker på vilken typ av matchbild kommer vi få se? Nej, jag tror alltså Frölunda tror jag är de som kommer att försöka vara konstruktiva och köra i ett högt tempo. Bygger mycket med runt Lash och de här snitsarna lite, och sen ska Lundqvist och dem in och bana väg kanske, men medan Malmö då är mer ett hårt jobbande lag. Och, men det kommer att bli tufft, det är helt klart. Men Lash han är ju här, ja. Sen så har vi resten här lite grann i Frölunda, de är ju, där är de sårbara Frölunda. Ja, det är klart. Kan Malmö ta bort Lash ur matcherna så har de ju, då är de ju en bit på väg naturligtvis. Det är ju så att de bästa spelarna måste ju vara i fas för att man ska vinna. Ragge, det är runt den serien. Vad tänker du? Jag tänker så här, att match 1 så kommer Frölunda från start skölja över Malmö. Match 2 i Malmö så kommer Malmö skölja över Frölunda. Sen vad det står efter de två första matcherna vet jag inte. Sen tror jag vi kommer se hur det kommer se ut. Vilket lag som kommer trycka på eller vilket lag som kommer försvara. Så jag tror det blir olika matchbilder hela tiden tror jag. Så den serien är hyperintressant. Mm. Det kommer bli Sylvegård och de som kommer sätta tonen här förmodligen i det här. Och, jag vet att de överbelastar ju Malmö och de kör överallt över alla banans kvadratmeter här. Va? Men orkar de det mot Frölunda tror du i längden här Thomas? Ja, det tror jag att de gör. Det kommer nog inte handla så mycket om det, utan det är ju, man går in i den där bubblan på något sätt och tar dag för dag och man ger det man har för dagen och sen rehabbar man dagen därpå för att vara redo till nästa match så att säga. Och det är nog ingen, men frågan är om liksom de kommer att ha få ut allt utav det, och Frölunda är ju bra i powerplay och sådär också, så att det är ju, det där är alltid en balansgång, hur hårt vågar man och gå då så att säga med den sorten spel som kanske Sylvegård och de står för. Målvaktssidan, det är Alsenfelt, fem getingar om vi säger det, tveksamt med Frölunda, det är också en viktig bit i ett slutspel. Ja, det är kanske den viktigaste spelaren i laget när du kommer så här långt. Vad tänker du där då? Nej, det har ju Malmö tycker jag bättre. Är de bättre rustade än vad Frölunda är, men jag tror ändå på Frölunda i det långa loppet. Nu är det inte en enstaka match utan nu är det bäst av 7 och då brukar det kanske betala sig att vara det bättre laget brukar de flesta gånger. Ragge, målvaktssidan, vad betyder den här? Vi var ju inne på det här senast att de kanske inte, det är ju, jag har stått lite grann från Göteborg att Mattsson kanske startar för Frölunda. De måste ju hitta en första keeper som de tror på och ge förtroende. Men så här långt så är det bara 2 getingar på målvakten i Frölunda. Men där har du faktiskt de kan ju överraska. Och kan de vara lite bättre, komma upp på en 3 getingar, 3,5, då är det ingen snack om saken. Då vinner Frölunda ganska enkelt, men i och med att jag inte litar på de 2 längst bak så blir det nog tuffare än vad vi tror. Och så har du ju en battle där mellan de 2 första centrarna, Händemark versus Joel Lundqvist. Det är intressant att följa. Ja, visst. Det kommer bägge kaptenerna och de ska leda. Ja, det kommer bli många sådana dueller, man mot man dueller som ska, och det är ju det det går ut på. Ju fler sådana du vinner, ju större chans att du vinner matchen. Vad kommer att avgöra den här serien då tror du? Nej, jag tror att Frölundas skills är, alltså de har mer variation att ta till i sitt spel och kanske lite snabbare eller lite kvickare i offensiven, som jag tror det kommer att fälla avgörandet. Vad har du alltså i tips? 4-2 till Frölunda. 4-2 till Frölunda. Mm. Men vad tror du kommer att avgöra den här serien, Ragge? Jag tror att Frölundas backar är lite tyngre än vad Malmös backar. Och det kommer att avgöra, plus givetvis då målvaktsspelet. Som gör att Malmö kommer hänga kvar lite längre. Men tyvärr, det blir 4-2 till Frölunda ändå. 4-2 till Frölunda, det är okej. Okay. Då går vi vidare på Djurgården-Skellefteå här där också. Men vi missar det. Vad tippar du? Mm. Ja, jag ska tippa Frölunda-Malmö. Jag har 4-1 där. Jag har 4-1 där, så att jag är ungefär i samma spann som er. Jag tror inte att Malmö kommer att kunna stå emot Frölunda.
i den serien då. Djurgården, Skellefteå säger vi, och ett Djurgården som är väldigt, väldigt svårbedömda tycker jag. De har sin första lina, de har tappat en hel, jag tänker till exempel om man vill matcha nu mot Lindström och Möller, kanske inte har kvar de här bra fjärdelinespelarna som Henrik Eriksson. Ska man spela med en sån som Mattias Guter mot dem, hur ska man matcha? Men det är Djurgården där med sin första, plus Dick och så Strandberg som man fått ihop. Sen Skellefteå, det vet vi ju, det handlar om två lirare där då som man ska hitta en tredje till. Vad tänker du, Thomas, om den där serien? Nej, men så är det ju. Och det är ju exakt det du säger, två väldigt svårbedömda lag som har blandat och gett. Nu har väl Djurgården varit lite mer i långa loppet, lite mer stabilare och så kanske. Men de är ju också väldigt beroende av Josefsson och de här som ska... Josefsson, Lilja Brodin där. Ja, precis. Det är ju alltid, har du en första line som fungerar och drar lasset lite grann, så är det ju lite lättare för de andra sen. Men Skellefteå har för få man, tycker jag, som kan kliva fram och dra det där lasset. Djurgården är väl lite bredare, men de har ändå på något sätt pendlat väldigt i insatserna. Skellefteå på få vis fått kräma ur allt de har för att komma topp 6. Ja, de har haft en konstig säsong, men de är lite, alltså de har för många spelare som har en väldigt hög högsta nivå men också för låg lägsta nivå. Det är antingen eller lite grann. Vad säger du där i den serien, Ragge, Djurgården, Skellefteå? Jag tror att Djurgården kan vara lite hungrigare än Skellefteå faktiskt. De har ett gäng killar som har kommit upp till åren nu. Blir det lite motgång där, det kan tala emot Skellefteå. Så att, men jätteovisst vilken målvakt är bäst. Jag tror Djurgårdens målvakt är lite bättre än Mantas Armalis. Och det gör att Djurgården, tror jag, kommer gå vidare. Men det kommer bli tajt. Där har du en viktig faktor. Lindvall verkar vara på väg tillbaka i Skellefteå här, men om det nu blir Lindvall eller om det blir Mantas Armalis, eller ja, om vi jämför med Reideborn då, så där är det ett stort plus för Djurgården. Ja, men det är klart, och han har stått mycket i år, han har gjort det bra, fått känna på landslaget, full självförtroende, medan då Skellefteå vet inte vem är nummer ett hos oss. Så jag tror inte det ens hjälper med Jocke Lindström och de här pojkarna, Oskar Möller. Skellefteå där också har ju haft sin storhetstid och har varit på väg lite neråt. Kan det ha någon betydelse också nu att klubben är på väg lite grann ur den här fina tiden som man har haft här? Ja, det kan det ju, men framförallt så är det ju bara att titta kvaliteten på spelarna. Den är ju inte riktigt lika bra i konkurrensen med övriga som de har. De har ju haft väldigt förspänt tidigare med kanske... De har haft en bra första line, men sen har de haft två, tre stycken till, och sen har de haft riktigt stabila grovjobbare i fjärde line till exempel. En bra tvåvägsspelare, så att det besitter de inte idag. Det, så är det ju. Den här, när de har värvat spelare och blivit sportchef och så, värvar de här som vi pratade om tidigare här, de här killarna som är 28-30 här och man vet inte, spelar de för, på vilken nivå är de? Och de har ju inte levererat. Nej, alltså man i ett lagbygge så är det ju, om du har de här riktiga spjuten i första linjen och som kanske är 30 plus, sen har du några som du tror ska växa in den här rollen och axla deras mantel sen den dagen de slutar. Tappar du dem, ja, men då blir det för stort steg ner till de andra som inte kanske är riktigt färdiga än. Vi har ju ett lysande exempel här med Jesper Olofsson till exempel. Han skulle ju vara en sån i Skellefteå som skulle ta över efter Jocke Lindström och Möller och dem. Men då tappar de en sån, och sen har väl inte nyförvärven heller svarat upp riktigt till förväntningarna, och då mer behövs inte. Framförallt inte en sån här jämn serie som det har varit i år. Skellefteå, med de bitarna. De är för ojämna. Jag menar, de bra spelarna är riktigt bra. Sen glappet är alldeles för stort, tycker jag, för att de ska kunna slå ut Djurgården. Så att, och givetvis, där kommer ju Djurgården se till att matcha och spela otroligt tufft på Möller och Jocke Lindström för att få dem ur gängorna. Så att, det blir häftiga matcher.
och framförallt matcherna på Hovet eller Globen när Djurgården och hemmamatcherna. Så det blir en kul serie, men jag kanske inte tror att den blir så het som vissa andra serier faktiskt. Det är ju professionella lag, det är professionella ledare. Jag tänkte på Bert Robertson, det var klart för en månad sedan här att han ska inte vara kvar. Hur påverkar det? Det är ju proffs, men ändå. Jag tror inte att det har så. Jag tror man kommer att vänja sig vid det här mer och mer. Och man har ett kontrakt som löper från det datumet till det datumet. Och däremellan så försöker man att göra sitt yttersta för att det ska bli bra. Och sen det som händer efter sen tror jag ingen tänker på nu. Utan nu vet alla var fokus ska ligga. Och för alla vill ju naturligtvis, oavsett var de ska vara nästa år, så vill de ju ha med sig ett gott resultat från den här säsongen. Vad säger du där när det spelar som ledare? När pucken släpps så vill du vinna. Du är ingen annanstans. Du är i nuet. Och sen vilket bås du är, det spelar ingen roll om det är i division 3 eller i kvartsfinal i SHL. När pucken släpps, då gör du allt för att ditt lag ska vinna. Oavsett vad du heter eller hur framtiden ser ut. Så att, ingen fara. Men i den här serien så känns det som att Skellefteå har toppen, Djurgården har lite bredden. Ja, men Djurgården har ju en spets också. De har ju... Men det är fler spelare som kan vinna matchen. Vi pratar mycket om Josefsson och så, men glöm inte bort Bemström. Och, som jag tänkte matchvinnare, menar jag. Ja. De har en bredd på matchvinnare. Ja, det har de. Ja. Mm. Jag håller med dig. Tips då, Ragge, på Djurgården Skellefteå? 4-3 Djurgården. 4-2 Djurgården. 4-3 Djurgården. Nu ska vi gå över på... Han var på... inte samman titta på det här, då blir han grinig på oss, men det får han bli då. Det får vi ta. Men han har ju skruvat mycket på det här laget under vintern, så att han har gjort vad som går så här långt, och sen gäller det väl att få på sakerna med sig ändå då. Ja, så är det nog. Färjestad HV71. Äntligen Färjestad in topp 6 och topp 6 med marginal här då. Bra målvakter, hyfsade backar, superbra forward mot ett HV som har på målvaktssidan. Lite tveksam på backsidan, forwardsidan, ja, också lite tunt. Vad säger du om den här serien, ja, Thomas? Nej, men det har ju vuxit fram till ett klassiskt möte i slutspelet. Färjestad HV är ju, det är kul. Men jag... alltså nu är det ingen målkvot, inga poäng som räknas, utan nu är det först till fyra segrar. Och det vill till att ha fokus på rätt saker nu. När man skaffat sig hemmaplansfördel och vinner man första matchen, ja, då har man liksom lämnat över pressen till HV. Ska de vara med i den här serien, då måste de liksom direkt kvittera, tror jag. Annars så kan det gå fort. Men är Färjestad nu liksom... De har inte tagit åt sig för mycket av alla ryggdunkningar och läst för mycket tidningar om hur bra de är och så vidare, utan att de har sitt... De går in i den här bubblan nu och nollställer sig, och sen försöker de att liksom hitta till det spelet som tog dem till seriesegern. Då tycker jag det ser väldigt bra ut. Ragge, det är våran serie. Nej, det här blir ju ingen contest överhuvudtaget. Det är för stor skillnad på målvaktssidan, backsidan, forwardsidan, publiksidan. Jag menar, det är bara att se som vintern har varit. De på evenemangssidan i klubben har gjort ett fantastiskt jobb med Kemi och Mattias och Karin och allt vad de heter, som gör att det är nästan lapp på luckan hela tiden. Och där tror jag killarna kommer betala tillbaka med en fantastisk kvartsfinalserie. Så att, det är många som ska hyllas, och jag tror att man gör det ganska kort den här kvartsfinalen. Men alltså, det var ju rätt många år sedan som Färjestad satt och var någon typ av favoriter egentligen i ett slutspel. Ja, men nu har vi liksom, du har två riktigt bra målvakter, spelar ingen roll vem som står. Du har världsspelare på backsidan med Wikstrand och Virtanen. Du har framåt tunga pjäser som kan leverera oavsett hemmaplan, bortaplan, otroligt giftiga i ett powerplay. Så det finns ingenting som talar för något annat än
en ganska säker seger. Det var det du var inne på lite grann, Thomas, att man har inte varit vana att vara favoriter och komma in på det här, att man kanske tar lite lätt på det, jag vet inte. Ja, det, man får ju, det, nu är det ju upp till pennarna de också att se till så att laget är i fas och att de är hungriga på rätt saker. Men jag tycker också bredden i laget är tilltalande. Alltså de har spelare som kan spela alla typer av spel. För ibland så kanske för att förändra en match kanske man måste ändra lite grann på strategin eller sitt sätt att spela hockey för att ja, man kanske behöver spela tuffare eller man kanske behöver dra tillbaks manskapet lite i någon match eller man kanske behöver göra tvärtom liksom. Det har de spelare som kan göra, tycker jag. Första matchen, det brukar ju vara den som är mest oviss också. Ja, får de en bra start här alltså, går in och visar var skåpet ska stå, då är de på väg. Ragge, har det någon betydelse här att Färjestad har fått vila några fler dagar? Det är klart att det betyder någonting direkt i första matchen här, det gör det ju. Ja, inledningen kanske kan vara en fördel för HV som är uppe i matchtempot. Men har man skött det här på ett bra sätt, man har säkert haft en jättebra planering. När ska vi vila? När ska vi trycka på träningen? När ska vi lätta på träningen? Så det är inga konstigheter. Så att, jag tycker det ser för bra ut. Det enda som kan oroa det är att vi får skada på någon nyckelspelare. Att de spelar extremt tufft på Viksan eller Virtanen eller Ryno. Det är det enda som kan ske. Men jag tror också att man måste vara förberedd. För det enda sättet är det för HV var grisiga, tror jag. De kan inte spela ut Färjestad. Utan de får kämpa och bråka och stöka och allting det här. För hockeymässigt så är de inte i närheten. Liljeslund, erfaren. När han lägger upp strategin, han förstår naturligtvis att de inte har riktigt två bra lag som Färjestad har. Det blir så att de kommer skjuta in sig på Virtanen och fullfölja på Wikstrand och fullfölja på alla... Det blir måltavlor. Ja, men så det är ju inget nytt egentligen. Nej. Utan så tänker ju Färjestad också att ja. Finns det någon i motståndarlaget som vi kan reta upp eller spela lite tuffare på, så kommer de ju göra det också. Så att det, men nu vill det till att vara lite kall och ha lite motdrag hela tiden, lite överraskningar sådär. Om vi börjar med målvaktssidan då, Färjestad, Werner, Marcus Svensson och så Jonas Gunnarsson, Felix Sandström, HV. Det är lite klassskillnad, tycker jag. Ja, det är framförallt så är det väl väldigt sällan egentligen ett lag har så två så pass bra målvakter. Man brukar ju ha en uttalad första målvakt som är riktigt bra och sen hoppas man att den andra kan gå in och avlasta ibland, men Färjestad har ju faktiskt två riktigt bra målvakter, så att och vad man hör också så verkar de ju komma väldigt bra överens med varann också och så vidare, så att de hela tiden ställer upp på den andra som ska stå och så vidare, och det är ju ja, det betyder väldigt mycket när de har kommit så här långt. Stora plus på målvaktssidan för Färjestad, Ragge. Ja, mycket stora plus till och med. Nej, vi har två av seriens bästa målvakter, så att och HVs killar, tyvärr, de är inte i närheten av det. Backsidan Färjestad, vi har ju Wikstrand, om vi som vi sa, Virtan, men sen är det killar som Mellart och Ivarsson och Westin, han verkar gå varje dag, men som också passar lite bättre kanske den här trafiken som tätar igen lite minuter där också, så att backsidan kan vara riktigt, riktigt bra här. Ja, men det är bra size på Mellart och Ivarsson. Sen har du Lennström som kan komplettera precis överallt med sina skills. Westin, otroligt bra. Gör det bra varje kväll. Kommer kriga. Sen har vi en press när han kommer tillbaka som faktiskt kan vara en avgörande faktor i en väldigt viktig match, för han är iskall med pucken och det här. Va? Så att, och där har vi en stor fördel också. Jag menar, vi har ju Virtanen som jag kanske tycker är SHLs bästa spelare och skulle fått priset som guldhjälmen heter det, va? Som nu gick till Jakob Josefsson i Djurgården. Så att, han är väl en liten nyckel, så att, han får ju absolut inte gå sönder. Och i och med att man har åtta backar som är så pass bra, så kanske man vissa matcher inte behöver gå så hårt på vissa. Typ som Luleå måste göra på Erik Gustafsson som kommer spela mellan 25 och 30. Då kanske våra toppbackar kan klara sig mellan 21-23 minuter någonting. Och det kommer nytta av i längden. Har du någonting att fylla på där på backsidan, Thomas? Nej, fördelen är ju att man har
alla typer av backar. Du har de här skickliga passningsspelarna och powerplayspelarna. Och de lite tuffa killarna. Ja, sen har du dem också. Och de kommer att vara nog så viktiga i ett slutspel när det blir tätt på matcher och du ska släcka ner några av motståndarnas bästa spelare. Så det är klart att nu vill ju till att coacha laget rätt också. Att vara lite noggrann med vart är tekningen och så vidare. Ska vara in en offensiv eller en defensiv. Och att man är noga med detaljerna. HVs backsida här. Tittar vi på de offensiva spelarna. Nils Andersson som har värvat från Malmö. Ja, Mikko Lehtonen. Det är ju kanske deras bästa back. Men jag tycker det ser rätt tunt ut på backsidan för HVs del faktiskt. Ja. Om man jämför med Färjestad. Ja, nej, håller med. Tycker jag med. Ja, det är solklart. De har Ytterell, Ferravi. Nej, så jag ser liksom inte att det ska störa när Färjestad har så många bra toppforward som kommer göra det jobbigt för dem. Och på andra hållet, vi har Ivarsson och vi har Melart och de kommer göra det tufft för Törnberg och Simon Önderud och allt nu vad de heter. Va? Så att... Nej, det är lugnt. HVs forwardsida här har ju en, kan vi säga, en första när Törnberg är tillbaka då, tillsammans med Tedenby och Ljung då, och Önderud i vassen där. Men sen är det inte så mycket mer tycker jag, Figren möjligen. Ja, nej, inte om du tittar på alltså, och kreativa spelare. Sen har de ju några duktiga grovjobbare också som behövs också naturligtvis. Men nej, där har ju Färjestad lite mer vapen att plocka fram. Om det skulle gå i stå för någon just den kvällen, då finns det andra att matcha lite hårdare kanske. Lite samma typ av värvningar HV gjort som Skellefteå har gjort. Jag tänker på Joakim Andersson och Turesson, sådana här killar som är runt 30 där som ja, stabila killar, men vinner man med sådana? Hur mycket känner de för klubben och alla de här bitarna? Jag blir lite... Ja, det är upp till bevis nu. Ja, det är. Men vad tänker du med sådana värvningar? Ja, det hoppas man ju att man kan liksom få in dem i värdegrunden och i det sättet man vill spela på. Det är ju lite upp till klubben också att ta hand om dem på ett sådant sätt så att de får hjärta för föreningen och... Men jag tror inte att åldern eller så har någon betydelse där, utan det är ju... Det är lite, kommer man in på rätt sätt, och det är många lyssnar på dem som har kommit hit sista åren liksom, att det här jag vill vara, och de hyllar liksom föreningen för omhändertagandet och så vidare, och sättet man tränar och spelar på. Så, men nej, Färjestad har lite mer S i rockärmen att kunna plocka fram. Forwardsidan HV som du ser på, Trage? Den är ganska tunn, och en sån kille som Turesson, ja, han har inte varit speciellt bra än. Han har till och med varit utanför laget och 13 man. Så givetvis han kommer ju bli bättre om han nu får spela. Men sen, det är lite tunt tror jag. Jag menar, de möter ett ruskigt bra lag. Och över tid så orkar de inte stå emot. För de har liksom inte de backarna som orkar stå upp, och de har inte målvakten som kan rädda dem gång efter gång heller. Va? Så att, nej, jag är ganska cool lugn. Nu vill vi prata matchbild då. Hur kommer det se ut? Hur tror du, Thomas? Färjestad kommer att ta tag i detta direkt från första. Jag hoppas det. Ja. Jag hoppas det. Väl, men det är det jag menar. Det att, man har preparerat laget för det här nu. Att man går ut och tar tag i taktpinnen. Ibland så kan det ju vara så att du vet om att du är så jäkla bra. Och det kanske åker någon och tror att det här kommer att ordna sig. Då kommer ju HV att hugga på det här betet naturligtvis. Den här vill ju till att stämma i bäcken direkt, och gör man det, då tycker inte jag att HV ska ha någonting att sätta emot det. Men det är hela tiden upp till Färjestad själva. Det är ju, är man 95% istället för 100, då kan det vara skillnaden. Ja, oftast är det ju så, men jag tycker det finns så mycket kvalitet, så mycket ledare. Jag tror man har krav på varandra inom gruppen, att då säger man ifrån att det inte är tillräckligt bra. Så att nej, jag tror man kommer vara superredo inför en fullsatt arena på fredag, så att se fram emot det. Du var inne lite på det här, Thomas, att Färjestad har ju haft en sån trend med
uppåt med spelare och som har blivit bättre här. HV har kommit lite snett på det igen. Han var ju med och vann ett guld där för något år sedan, men har inte hittat någon stabilitet över tiden i Jönköping igen. Då är det ju en stor klubb, och jag har ju sett ibland på publiksiffror att det kanske har varit nere på 6-3. Det var ju alltid spikat 6-9 där. Kan det vara så att lite grann att Jönköpingsborna kanske inte tror riktigt lika mycket efter de här åren? Det behövs lite mer stabilitet i prestationen. Ja, men alltså alla lag får ju någon sån där period. Det blir lite generationsskifte och det blir det ena med det andra som kan påverka. Det är omöjligt. Har man en 8-10 år där man är etablerad i toppen, och så då får man sen räkna med och acceptera kanske, höll jag på att säga, men att det blir ett eller några år där det går lite tyngre. Man får börja om igen och försöka bygga upp något nytt. Så har det varit i alla tider, och så kommer det väl att vara i framtiden också. HV hade ju 4 kvartsfinaluttåg, hade varit på raken, och sen ett SM-guld och så ett kvartsfinaluttåg igång. Ja. Det är ju sakta neråt. Ja, det är det. Man har väl inte kanske bredden i laget heller, eller de här star players som de har haft tidigare med riktigt bra spelare i laget. Och man är lite tunnare helt enkelt, och kanske inte, jag vet inte, ekonomin och musklerna där att värva de toppspelare man skulle vilja ha. Eller om man bara misslyckas kanske. Så att, men efter den här kvartsfinalen så får de lång tid att planera truppen för nästa år. Vi ska avrunda här med Färjestads forwardsida, som är den bästa de har haft på många, många, många år. Och en första lina som Ryno leder då, och, eller Linus Johansson, men vi har kanske 6-8-9 riktigt bra forwards. Olofsson som du nämnde har kommit in. Vi har de yngre killarna Sten Rydahl. Om jag hoppar tillbaka igen till de äldre, Nygård som vi får räkna som erfaren. Det finns mycket pulver. Det finns väldigt mycket pulver. Och det är, man får inte glömma bort dem där heller som ja, nu kommer Alexander tillbaka. Du har Rydahl och de här, den typen av spelare som blir oerhört nyttiga och värdefulla i slutspelet. Tror du man kommer matcha någonting mot HV här? Jag tänker mot Ljung, Tedenby, Törnberg. Får vi se något? Jag tror faktiskt inte det. Inte från början kanske? Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det kommer behövas och ska behövas. Men ju längre vi går här mot semi och en final, då kommer man matcha, det tror jag. Men nu tror jag inte det behövs så jättemycket, utan vi sitter i förarsätet, vi har ett bredare lag, vi har lite mer kvalitet. Jag tror det bör räcka. Tips, Thomas? Jag tror att Färjestad tar hem det här med 4-1. Ja, då måste jag sticka ut hakan och säga 4-0. Jag har 4-1 själv också, men det känns ju som Färjestad har ett så pass lag som man kan vinna 4-0. Det kan man. Kan göra i det här läget om man vinner från början då och får tag i grejerna. Roger Johansson, Thomas Rönnqvist, stort tack för att ni tog er tid. Tackar. Och till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV. Ni ser oss på Zappa, Telia eller Kom hem. Vi når 130 000 värmlänningar. Följ oss på sociala medier, Instagram, Facebook. Ha en bra dag och följ hockeyn. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.